Hej, välkommen till den här videon. Idag hade jag tänkt testa gymnastik i snön. Troligen kommer jag frysa ihjäl, men det är smällan man får ta. Om ni vill får ni jättegärna gilla att prenumerera, men nu börjar vi. Så kalla. Egentligen ska man ju vara väldigt varm när man stretchar, men jag tänker att jag testar lite i alla fall, även om det inte riktigt stämmer in på mig just nu. Okej, det här är det kallaste. Kolla, jag har snö i örat. Nu känns det inte kallt längre, så nu kan jag köra på en stund till. Jag har snö överallt nu, men kommentera gärna om ni också tänker testa någonting ute i snön. Jag kan inte prata för mina läppar har stelnat, men jag hoppas verkligen att ni tyckte om den här videon. Och om ni gjorde det, får ni jättegärna gilla och prenumerera, så syns vi i nästa video. Hejdå!